Välkomna till dagens andakt. Vi ska ha en kort andakt på 5 minuter och ifall du vill följa med i texterna så hittar du dem i den svenska psalmboken på sidan 1370 och 1369. Och vi ska sjunga en psalm och det är 190. I Guds den treeniges namn. Jag läser från Psaltarpsalmen 107. Tacka Herren, ty han är god. Evigt varar hans nåd. Så skall de befriade säga, det som Herren befriat ur nöden, och som han har hämtat hem från alla länder, från öster och väster, norr och söder. Några gick vilse i öde öknar. De fann ingen väg till bebodda städer. De var hungriga och törstiga, och deras krafter sinade. Då ropade de till Herren i sin nöd och han räddade den ur deras trångmål. Han lät dem finna den rätta vägen till en stad där människor bodde. De ska tacka Herren för hans godhet, hans underbara gärningar mot människor. Han ger det törstande att dricka och mättar det hungriga med allt gott. Och så läser jag ur Ordspråksboken, kapitel 9. Visheten har byggt sig ett hus. Hon har huggit ut sina 7 pelare. Hon har ställt till med slakt, blandat vinet och dukat bordet. Hon har sänt ut sina tjänsteflickor att ropa från höjderna i staden. Du som är okunnig, kom. Till det oförståndiga säger hon, kom. Ät mitt bröd och drick vinet jag har blandat. Överge enfalden så får ni leva. Följ förståndets väg. Vi ber. Gud, hjälp oss leva med tillit och öppenhet. Trots att vi är oroliga och rädda. När mycket ligger bortom vår kontroll. Vi ber för dem som organiserar samhällets resurser i denna kris och för alla som arbetar inom vården. Vi ber för alla som lever utsatt, här hemma och ute i världen, med allt för lite skydd för kropp och hälsa. Vi ber för alla som drabbas av sjukdom. Hjälp oss att visa medkänsla och medmänsklighet och samverka för allas bästa. Gud, tack för att du är med oss även i svåra tider. Så ber vi för dem som vi tyst nämner inför dig. Och tillsammans ber vi den bön som Jesus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske. På jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Då ska vi sjunga psalm 190. Oh.
Jag överlåter det förflutna åt Guds barmhärtighet, nuet åt Guds kärlek och framtiden åt Guds beskydd. Amen.